står nu på med Melinda Högren på måndagen 17 januari. Och så här då vi kommer så närmt upp till järnbanelinjen här då. Alltså ser vi har vaktman för NSB eller för järnbaneverken. Strömmen är slått av och det ser att det hänger i sån röd lyft ner ifrån körledningen. Så dansaren är borta nu, nu ska han ta av, för nu jämnar väl nästan sin tåg. Så då må de avsluta arbetet.